Då hälsar vi Insplorion välkommen här, representeras av VD Patrik Dahlqvist. Och Insplorion är ett väldigt intressant litet bolag från min hemstad Göteborg som vi diskuterade om tidigare. Väldigt kul, och ni håller på med en sensorteknik som är otroligt spännande och har många intressanta applikationsområden. Yes. Så jag lämnar ordet över till dig. Tack så mycket. Yes, jag heter som sagt var Patrik Dahlqvist och är VD på Insplorion. Där vi jobbar med en disruptiv sensorteknik för att få till bättre luftkvalitet. För att snabba på övergången från fossilbaserad energi. Och för att stötta forskningen kring life science och cleantech. Men när man kommer med ny teknik så här, då är det ju alltid viktigt att se att man hör hemma i de stora trenderna. Så tittar vi på de fem stycken megatrenderna som PVC lyfter fram och hur vi passar in, så ser vi att tre av de megatrenderna, det är ju precis där som vi kan göra nytta. Så att komma med sensorteknik och sensorbolag i den här tiden ser vi ju som ett litet lyckoträff i sig. Urbanisering är en av de stora trenderna. Vi fortsätter och kommer att fortsätta flytta in i städer. Men det gör att vi måste optimera våra städer och att vi också måste jobba med luftkvalitet. Och för det krävs ny teknik där vi hjälper till. Klimatförändringen är ju någonting som har varit på tapeten väldigt mycket. Inte lika mycket precis i dessa covid-timer, men det kommer tillbaks. För vi måste ändra vårt sätt att använda och nyttja energi och komma ifrån kol och olja. Och då är det också optimering. Och för att kunna optimera bra så krävs det sensorer där vi hjälper till. Den tredje megatrenden är det PVC kallar teknologiska genombrott. Och det är allt ifrån Internet of Things till cloud till AI. Och det är någonting som både gör att vad vi jobbar med blir möjligt. Vi har sensorer som kopplas upp i ett nätverk och i molnet. Och vi ger också data för att kunna jobba med AI på ett bra sätt. Så det är både en möjliggörare och någonting där vi möjliggör vidare utveckling. Så vi känner oss lite lyckligt lottade att komma med sensorbolag i dessa tider. Först kring klimatförändringar och vad som händer med fossila när vi eldar fossilt. Vi känner ju väldigt väl till att koldioxid gör att planeten mår dåligt. Det syns ju mer och mer isar som smälter och större extremväder och mer extremväder. Så det är ingenting som man bara pratar om längre, utan det är någonting som vi upplever och vi måste ändra på för att våra barn och barnbarn ska få det bra framöver. Vad som kanske inte riktigt lika som vi inte är lika medvetna om är hur fossil eldning också försämrar vår luftkvalitet. Tittar vi på städer så är det främst biltrafiken som gör att vi har så pass dålig luftkvalitet. Och det gör att i storleksordningen en bit över 4 miljoner per år globalt dör i förtid. I Europa är det nästan miljonen som påverkas och dör i förtid på grund av dålig luftkvalitet. Så det är inte bara i Asien. Och det är självklart väldigt stora ekonomiska kostnader som blir i 1 000 miljarder euro-nivån när man tittar på hela samhällskostnaden. Och här så vill vi med ny teknik hjälpa till. Vi har tagit fram en och jobbar med en luftkvalitetssensor som vi precis lanserat i marknaden. Vi jobbar med vår sensorteknik för att förbättra batterier och för att även göra vätgasanvändningen säkrare. Så det gör vi helt enkelt så att det blir lättare att mäta. Och genom att mäta kan man fatta smarta beslut där vi hjälper med både på personlig nivå, vad ska jag jogga till exempel i den sidan parken eller den sidan parken, men även för städer genom att helt enkelt i långa loppet ha en sensor på varje gatulampa. När det gäller omställningen till fossilfri energi så är det genom att optimera och göra att batterier blir effektivare. Blir de effektivare blir de billigare och vi kan snabbare växla över till en elektrifierad energisystem. Det händer också en hel del med att växla över vissa delar av energisystemet till vätgas. Men det som är en av begränsningarna är säkerheten. Och då krävs det snabba säkerhetssensorer där vi har världens snabbaste.
Men det här kan ju upplevas lite spretigt ifall man tittar på oss utifrån. Luftkvalitet, batteri och vätgas är ju lite olika affärsområden. Men från vårt håll så är det väldigt lika. För allting bygger på samma sensorteknik. Det är samma sensorplattform och det är samma patent som ligger i grunden som gör dessa användningsområden och dessa sensorer möjliga. Och det är också någonting som vi har, den här tekniken är någonting som vi har verifierat och redan har en pågående försäljning av när vi säljer den som forskningsinstrument. Som är det, den affären som har rullat ett tag och där vi har lite intäkter rullandes. Vad är det då här för sensorteknik? Och håll ut, det här är den enda teknikslajden. Men det, eftersom vi kommer med ny teknik är det värt att nämna lite vad det handlar om. Det vi har är helt enkelt en sensorplattform som bygger på ett optiskt fenomen där vi lyser med ljus på små nanopartiklar. Och det gör att de här nanopartiklarna ändrar ljusets färg lite grann. Och det ger en förstärkningseffekt så att vi plötsligt kan upptäcka små förändringar när vi sedan mäter med en detektor. Och genom att ha den här förstärkningseffekten så kan vi jobba med mycket billigare komponenter än vad som annars skulle krävas. Så att på det sättet så kan vi få väldigt mätnoggranna mätningar men ändå till en liten och kostnadseffektiv sensordevice. Och det andra som vi gör är att vi lägger olika ytor på våra nanopartiklar. Och det är på det sättet som vi kan rikta in den för olika användningsområden. Så gör vi en yta så får vi en kemi som gör en selektiv för kvävedioxid för vår luftkvalitetssensor. Med en annan yta så blir den selektiv för litiumjoner när den går in i batterier. Och en tredje ytmodifiering så är det för vätgas. Men samma grundplattform som gör att vi har en liten robust men mätkänslig plattform som gör att vi kan skala upp produktionen. Och det är hyggligt enkel elektronik så att vi kan bli kostnadseffektiva och komma ut med många där man annars har dyra instrument. Och det är också då patentskyddat med tre patentfamiljer på de viktigaste marknaderna i Europa, Asien och Nordamerika. Luftkvalitet då. Där vi nyss har börjat komma ut och bli kommersiella. Det är helt enkelt ett behov som vi förstod när det kom entreprenörer till oss och sa att vi har ett behov av att mäta kvävedioxid. Det finns inte tillräckligt bra kvävedioxidsensorer på marknaden, men er teknik kanske kan matcha det här. Så började vi gräva djupare i det och såg att ja, men det här är nog en av de nischerna där det finns ett behov men där dagens teknik inte funkar, som är det som vi letar efter när vi kommer med ny teknik. Och behovet är det att man idag när man mäter luftkvalitet gör det med ganska så dyra mätstationer som ofta står på hustaken. Det är en handfull i de stora städerna. I Stockholm är det 8, i New York runt 15-20. Men det ger bara en väldigt generell bild av hur luftkvaliteten är och inte hur det är luften som man andas är. Så det är man eftersöker för att kunna fatta mycket smartare beslut, att kunna stänga av vissa gator i rätt tid, att kunna veta om vi ska byta ut bussarna mot el här eller där. Då behöver man mäta mycket mer geografiskt noggrant och även mer i realtid. Då behöver man ha många mätpunkter, men där dagens sensorer inte kan mäta tillräckligt noga och där vi passar in. Och helt enkelt ser att genom att jobba med ett nätverk av sensorer kunna ge mycket bättre beslutsunderlag. Och på det sättet möjliggöra billigare, mindre och bättre sensorer på gatunivå som man mäter den luftkvalitet som faktiskt spelar roll. Vi började precis i slutet på förra året med att lansera produkten där vi letar och har ett par referensförsäljningar som vi bygger upp innan vi går ut och slår på stora trumman. Så vi har första försäljningar med Mölndal stad som vi gör i ett samarbete med ett bolag som heter Leading Light där vi helt enkelt sitter i deras plattform. För att mäta luftkvaliteten. Det andra är att vi mäter tillsammans med IVL, Svenska Miljöinstitutet, för att med dem visa för olika kommuner hur tekniken funkar
tillsammans med deras metod. Vi börjar i Norden och får till referensmätningar innan vi går ut globalt. Och där tittar vi på den marknaden, så blir det ju snabbt stora siffror. Och det växer också snabbt. Det blir, tittar man på hela analysbehovet för städer, så är det i storleksordningen, växer det till storleksordningen 5 miljarder US-dollar. Och det är speciellt inom här som det också är värt att trycka på, att det är mycket tack vare Internet of Things-förändringen som gör att det är möjligt. Och att behovet och möjligheten att också jobba med cloud och AI som driver behovet av fler och många sensorer på det här sättet. Vi har börjat med städer, men när vi också nu har börjat marknadsetablera oss, då ser vi att man inom ventilation börjar prata med oss. Så det är en liten bubblare som växer. Batterier, det är fortfarande i utvecklingsskedet. Det är inte på marknaden. Men där jobbar vi med det här behovet, där vi också identifierar behovet med att vi blev, när vi pratar med industrin. Som ett litet sensorbolag från Chalmers, så går vi självklart tidigt och pratar med Volvo. Och de pekade på den frustrationen de hade med att de blev mer och mer beroende av batterier, men där batterierna inte alls var så optimerade som de ville. Utan att batterier är för dyra. De har inte tillräckligt högt energiinnehåll, speciellt om man jämför med fossila bränslen, och att de har flera risker. Kan man bara komma in och mäta lite i batterierna så att man får dem mer kostnadseffektiva, så kan det självklart ha väldigt stora effekter på övergången. Och det är där som vi är fortfarande unika, även om det rör sig på sensormarknaden för batterier. Men just att vi har en sån teknik som är liten och optisk, det vill säga den inte är elektriskt baserad. Då kan vi sitta i batterikemin på en väldigt tunn fiber. Och så plötsligt så kan vi ge batteristyrsystemet mätdata från kemin. Att man inte bara mäter elektroner och spänning, utan man börjar faktiskt mäta det som sätter begränsningarna i batteriet. Och plötsligt kan man optimera på ett helt annat sätt än vad man kan hittills. Och genom att minska de säkerhetsmarginaler som man idag arbetar med, så kan man plötsligt få ut ganska så mycket ur existerande batteriteknik. När vi tar oss ut på marknaden med vårt batterisensorprojekt, så gör vi det i samarbetsform. Eftersom vi är en liten aktör med en nischteknik, så är det med att hitta stora aktörer och komma in i samarbete som vi gör det med. Och vi har valt att främst göra det inom större EU-projekt på sistone. Där vi idag driver ett projekt där vi tar fram det första systemet där en sensor ska styra batteriet tillsammans med ett brittiskt bolag som heter Amte. Har de nyligen bytt namn till, från AGM Batteries. Vad som hände nyligen i början på det här året är att vi också startade upp ett större samarbete med 16 aktörer. Bland annat Fiat och Volvo som kravställare för tredje eller för kommande generations litiumjonbatterier. Och på det sättet så ser vi att tekniken både utvecklas, vi finansierar vår utveckling, men också främst att vi skapar de här relationerna med framtida tagare. Och sen att siffrorna blir enorma, det säger sig självt när man tittar på den batteriutvecklingen som sker. Det är mångmiljardsiffror förstås. Men det är också en hel del bara på batteristyrning. Och när vi kallar det fordonsbatterisensorer, så är det även styrsystemet. Men även där är det redan nu då mångmiljardbelopp på marknaden som vi siktar att vi ska komma in och komma åt, men via samarbeten. Vätgas är någonting som vi ganska så nyss börjar ta lite mer på allvar. Det har funnits med som en bubblare ända sedan bolaget grundades för 10 år sedan. Och mycket av den forskningen som har med vår teknik att göra kommer ifrån forskningen kring vätgas. Men vi har från bolagets sida sagt att nej, vi får vänta på att marknaden är där. Vi har helt klart tekniken, men vi har inte marknaden. Och där har det börjat röra sig så pass mycket, så vi kunde inte stå emot längre, utan vi fick börja ta det på allvar. Och där är behovet helt enkelt att när man börjar komma med en ny energikälla som vätgas på det här sättet,
Då finns det också säkerhets tankar. Vätgas har kanske ett oförtjänt dåligt rykte. Men där man ännu inte har med dagens sensorer nått upp till den snabbhet som man vill ha innan man börjar komma ut bredare. Så att ha en väldigt snabb sensor som gör att man kan reagera snabbt och på det sättet få upp säkerheten är där vi passar in. Projektet har vi nu mer fart med genom att vi har ett samarbete igång med Chalmers och PowerCell. PowerCell är ett Göteborgsbolag som gör bränsleceller. Som ju är sättet att använda vätgas. Och där man idag främst säljer till olika typer av applikationer som båtar och andra transportmedel. Men där fordonsindustrin börjar komma tycka att det här är intressant. Och det är inom det här samarbetet som idag driver utvecklingen och ser till att den blir applikationsinriktad på det sättet. Sen någonting som vi har gjort ända sedan bolaget grundades för 10 år sedan är att sälja vår teknik som ett forskningsinstrument. Säljs mest till akademi, men vi har första kunder inom industri. Den stora nyttan är kanske inte det kassaflödet som vi får, även om det är gott, utan det är att det verifierar tekniken. Så idag så finns det 90 stycken drygt artiklar där tekniken har beskrivits i olika vetenskapliga samarbeten. Och det gör att vi både ser hur den gör nytta, var den gör nytta, men också att vi kan visa upp det som ju stöttar alla våra områden. Vi säljer då tekniken med 3 stycken produkter. Om man vill forska i gasfas, om man vill forska i vätska. Så det är cleantech, life science och i kombination med andra tekniker, grovt förenklat. När vi säljer som ett forskningsinstrument då kan vi ta ut betydligt mer betalt. Så det är storleksordningen 500 000 svenska kronor per instrumentförsäljning. Och det gör vi några stycken per år. En växande försäljning. Men det är också någonting som vi gör i egen regi. Där vi på det sättet ser till att vi bygger kunskapen själva. Och idag så är det ju också ett sätt att komma ut globalt. Så även när vi då har kontakter med tyska batterileverantörer. Då är det nyttigt att kunna säga att ja, nej, men vi har ett mätinstrument här på universitetet runt hörnet. Med samma teknik och på det sättet bygga kredibilitet. Och det hjälper oss att finnas globalt i tidigt skede. Men det är just det här att kunna samspela mellan våra forskningsinstrument och våra volymsensorer som också beskriver vad vi sitter i hur vi tar tekniken framåt. Det vi ska vara bra på det är just att matcha tekniken med marknaden. Där vi jobbar med marknadsutvecklingen, vi tar fram produkt och plattform och gör de tidiga försäljningarna och bygger vår IP-portfölj. Så när det blir större och större volymer, då kommer vi släppa ifrån oss mer och mer och jobba mer och mer med licensaffär för de riktigt stora volymerna. Och samtidigt så vill vi inte gräva ner oss för djupt i forskning. Det kan vi göra i samarbete med de aktörerna som är duktiga på det. Och då har vi vårt forskningsinstrument som verktyg för det. Så som vi jobbar strategiskt är också då att vi börjar att etablera oss i de mindre nischerna där vi tidigt kan få betalt. Men där det är mindre affärer, men där vi bygger och bevisar tekniken. Så det är därför vi har valt att jobba med en sån aktör som Leading Light. Då vi snabbt kan komma ut och få upp systemet och ut på marknaden. Eller med AGM som är också en liten batterileverantör. Medans det sen är för att bygga kredibilitet för att komma ut på högre volymer. Men då är det mycket större typ av licensaffär som vi närmar oss när vi jobbar med aktörerna som Little Fuse ABB. Vi är idag ett team på 12 personer. Jag tycker vi har ganska bra balans med att vi har tung teknik. En del av grundarna är kvar i bolaget med Elin. Och vi kan fortsätta att bygga vår patentportfölj och vårda och bygga tekniken. Samtidigt som vi har affärsutvecklare och försäljning också under samma tak. Så att vi ser till att vi har kundfokuset med det som vi utvecklar. Vi har bra stöd av vår styrelse där vi nyligen fått med oss Anders Sandell. Som har lite mer industriell input eftersom vi närmar oss den utvecklingen.
Och vi har fortfarande täta samarbeten både med Chalmers och som vi byggt ut med Uppsala, främst inom batteri. Kort om aktien och bolaget. Vi har sedan 2015 handlats på Spotlight Stock Market, dåvarande Aktietorget. Vi har ett bolagsvärde som är i storleksordningen 200. Vi har spridit oss ganska så väl, så en bit över 2000 aktieägare. Vi har idag fortfarande en god kassa då vi tog in pengar för lite drygt ett år sedan. Och då en lite större påse pengar. Men kul med det stora hela är också att det är en ganska så levande aktie. Vi har bra handel i den. Tagit mycket stryk i covid men har börjat återhämta oss. Så nu ser det ju ut som en rolig resa härifrån. Och det var väl ungefär det jag tänkte säga. Så sammanfattningsvis, cool disruptiv teknik som vi har verifierat genom att sälja den som forskningsinstrument. Men där de stora problemen är där vi nu börjar etablera oss med luftkvalitet, batteri och vätgas. Som är, vi precis börjat få ut på marknaden och som är i utveckling. Och på det sättet så har vi en mängd olika applikationer. Men där vi väljer de viktigaste först med tekniken. Tack så mycket. Det tackar vi för. Superkul att höra. Det finns ju fantastiska möjligheter för den här tekniken uppenbarligen. Och det gäller väl att välja rätt där och sådär. Men vad tror du man får se under kommande år nu i luftsensorväg? Blir det fler referenskunder eller blir det några större genombrottsorders? Både och jobbar vi ju med där. Ja. Vi jobbar ju både i det med några små mindre aktörer som Leading Light. Mm. För att kunna visa upp för de större kunderna och de dialogerna som vi har där. Men de vill ju gärna se mer data, men att samla då den datan, men ändå på ett kommersiellt sätt och visa att det faktiskt funkar, det är på det sättet som vi jobbar. Så det är referensdatan som är liksom nyckeln för att få de stora orderna? Ja, och både visa att det här inte bara hur tekniken funkar, utan att det även bevisar den på marknaden, om än i liten skala. Så det är både den tekniska verifieringen, men i verklig miljö som vi ju bygger, men som vi ju väljer att bygga genom att också sälja samtidigt. Och är det samma inom batteri där, att referensdatan måste finnas också innan, eller är biltillverkarna mer benägna att ta steget fortare så att säga? Inom batteri så är det ju ganska mycket snabbare större aktörer. Och det är också så att i alla fall volymbilindustrin, där krävs det mycket bevisning. Men det finns många nischer inom även fordon. Tittar man på bussar och tittar man på supercars och tittar man på utility vehicles i gruvor och liknande. Där man har lite mer specifika problem, och där är man också beredd att testa mycket tidigare. Men det är att visa helheten och inte bara all fräck data vi kan ha gentemot voltmetrisk mätning. Det har vi kunnat visa, utan också visa hur bra vi kan styra ett batteripaket. Mm. Och det är det som vi gör inom det här första EU-projektet med Amte AGM. Och sen visa vidare hur det funkar på andra batterier i vårt andra EU-projekt. Mm. Så det är ju den data som vi bygger där. Just det. Och konkurrensbilden, kan man tala om en sådan? Eller handlar det snarare om att bevisa tekniken och sen är det insålt och klart? Eller finns det? Nej, det finns konkurrens förstås. Men vi kommer ändå med en lite ny disruptiv, och speciellt inom batteri. Så idag så mäter man ju med voltmetriska mätmetoder och på det sättet försöker styra batteriet. Men där är alla ganska så överens om att det räcker inte. Så även om man uppdaterar och man mäter på fler ställen, så saknar man mycket information från hur batteriet mår och vilken status det har. När vi väl kan visa vilken typ av information vi har och vilken effekt vi får, då ser vi att det är ett större kliv på sätt och vis, och att vi är mer disruptiv. Mm. Så då när vi väl bockar av det, då kan det gå snabbare på ett annat sätt. Mm. Så det är det klassiska problemet med att bevisa sig och
komma innanför dörren. Så det är ju lite det som är det häftiga med att komma med ny teknik och med att vara disruptiv. Det är inte att vi bara behöver ta lite marknadsandelar, utan vi kan ju faktiskt komma från sidan och revolutionera. Ja. Men för att göra det så behöver vi bevisa oss. Precis. Där tror jag att vi har tagit slut på vår utsatta tid. Och tackar så jättemycket för presentationen. För att du ville komma hit. Tack.